Den här hissen är moderniserad nu, Anna. Vi tar bara två turer i den. Tv-visan är kvar här uppe. Jag ska kolla ett trapphus till. Vi har lite bråttom. Det är därför att ha en effektiv film. Så vi hinner ta den i andra sidan också. Entréplan. Ska lyssna på maskinen här. Vad är klockan? Fem. En timme till. Fokus. That's it.